かなかったら、うん、här då? Då brukar man göra så att man använder, ja, det finns ju en del som kan vänsterhands bas och sådär va, men då kör man ju med 16 fotarna, alltså en oktav ner för att få lite flest va. Men när man spelar med ackord så här, då kan man, måste man ju ta grunden bara, annars blir det ju liksom, äsch, jag ska hålla mig på rätt. Nej, det blir inget fint där. Läs slut då, om man tar en ton så här. Ungefär sådär, då kan det liksom funka med. Så mycket. Så funkar så att det är liksom alla de här, om du då tar en ton så här, oj, jag tar bort den där då. Där är grunden. Och den vart ju den. Ja. Eller hur? Ja. Och så kan du ta en kvint ner. Ja, upp gick det. Ja. Ja. Så det går ju liksom att justera de här under spelets gång. Hur mycket man vill ha. Ja, och då är det ju som sagt var... Scanner-vibratort där kan vi ta... Den står på still här nu. Nu är det ganska rent och fint då, men så kör du på. Så var det med den liksom grejen va. Ska vi ta tror jag sen. Ja, det är det. Det är